Fläskkotlett. Och bara skvaller. Ja. Ja. Vi har gåkort. Ja, minst då jag som vill stå och gå igen. Ja, gör det mycket. Ja, ja. Jag går mycket, ja. Jag var ju runt här och gick och... Ja. Kom med morsan, eller mosters lillsyster. Lillsyr. Får jag se? Nej. Men vi kan väl få titta? Nej, jag var bild. Nej. Det var bilder. Ja. Nej, jag går mycket. Ja. Ja, Britt-Marie vilar, ja. Britt-Marie. Hon gick och satt sig på tunn och så. Nej, kan sova hur länge som helst. Sa Anita. Jaha, kunde du inte gå ut genom dörren, du lilla fjolet? Ja, jag tror lilla nu.